Hejsan, hjärtligt välkomna ska ni vara hit till Melleruds kommun. Följ med en bit bort, vi ska in på en gård. Häng med nu, det blir spännande. Ja, som sagt, och gården vi ska till, den heter Kuseruds gård. Och här, det är de starka grabbarnas gård idag. Här på gården ska SM i atletisk mångkamp avgöras. Flera deltagare från hela Sverige kommer att göra på vem som är starkast i Sverige. Det blir grenar som däckvältning, farmers walk, stockstötning och flera. Så häng med in på gården, nu kör vi igång. Och första grenen är alltså stockstötning. Och här är det som det ska vara. Man har tre försök. Tyngre och tyngre naturligtvis. Och den som lyfter tyngst, den kommer att bli första grensegraren i det här atletiska mångkampen. De stora grabbarna så har vi från vänster. Johnny Fransén, Anders Nilsson, Peter Rundberg, Erik Ekestubbe, Jonas Häger, Tony Lundqvist, Jonas Bergman, Andreas Persson, Morgan Hall, Anders Bamse Nilsson och Thomas Larsson från Skåpafors. Och den första tävlaren, det är Morgan Hall som här hivar upp 95 kilo så småningom. Klarar inte på första, men på andra så är 95 kilo uppe. Jonas sedan, Bergman i efternamn, börjar med 100, sedan 110 och här 120 kilo så småningom. 120 kilo för Jonas Bergman. Johnny Fransén sedan, som inte lyckades på 120 kilo, men här i alla fall 110 på raka armar. Johnny Fransén. Sedan kommer Anders Nilsson. 95 har han inga problem med. Här på 100 kilo, ökar det 5 däremellan. Och kämpa och hivar upp 100 kilo. När han sedan gavs upp till 105 så var det stopp. Han slutar på 100 kilo. Och Tony Lundqvist som gick in på 105 hade inga som helst problem. 115 inga problem. Och inte heller här på sin tredje vikt. 125 kilo. Thomas Skåpafors Larsson. Som här också slänger upp 125 kilo. Det är ju så, om man har samma vikt så räknas den som är lättast kommer före den andra. Här Andreas Persson. 115 klarar han, 125 klarar han. Och här 127,5, han ökar alltså med 2,5 kilo. Har det säkra före det osäkra. Kommer före Skåpa Thomas där. Jonas Häger. Gick in på 115, har inga problem. Här ska han upp 120. 120 kilo Jonas Häger, kommer han att klara det? Jajamän, gav sig sen upp på 130 för han ville ta en bra placering men lyckades inte med det. Stannade på 120 kilo. Sen dags för Peter Rundberg som gick in på 120 kilo. Det kommer han att klara, gav sig sen upp på 130. Men där var det stopp och det tog stopp trots ett par försök. Så hamnar Peter Rundberg på 120 kilo. Erik Ekestubbe. Stark herre, som ni ser, 120, 130 och här 135 kilo. Erik Ekestubbe blir säkert tvåa i den här grenen. Här kommer kraftkarlen. 12 poäng, fick lite bonus för han kom långt före. Ekestubbe, tvåa, 10 poäng. Och Anders Bamse Nilsson, det här måste ju ha varit starten du ville ha. Ja, men det var det jag hade hoppats på, så att jag gick i vägen. Det var stora målet i dagens tävling att du ska vinna stocklyftet. Ja, det är mitt mål va, för dagen. Sen får det gå hur fan jag vill, men stocken är min favorit. Va. Dags för de aktiva att välta däck alltså. Tjejerna, 160 kilo väger däcket. Killarna, de som väger under 100 kilo, får lyfta däck som är 300 kilo tunga. Och de stora grabbarna, 340 kilos däck. Så låt oss se oss av till däckvältet. Och då är vi igång med däckvältet allra först. Tony Lundqvist. Och det gäller alltså att välta däcket på snabbast tid här. Runt här. Och Tony Lundqvist var alltså först ut på 37 sekunder. Exakt på det. Han kommer att följas av Erik Ekestubbe. Som är igång där och har som ni ser ett bra tempo. Oerhört bra tempo på Erik Ekestubbe.
Och det gäller alltså att inte få det här studset på däcket utan platt ner. Han får lite höga studs där som gör att han måste vänta några tiondelar hela tiden. Erik Ekestubbe alltså. Två lyft kvar. Han har bra fart, passerar 25 sekunder. Där ligger det still och han får tiden 28.88. Mycket bra tid. Anders Bamse Nilsson. Inte alls lika explosiv som Erik Ekestubbe var. Utan Bamse får slita mer. För att klara runt däcket om de åtta välten. Och här är Bamse på tiden 34.69. Han står alltså Tony Lundqvist. I alla fall, här har vi Anders Nilsson. Inte Bamse med andra ord utan Mullsjö. Kommer han härifrån. Får kämpa betydligt mer. Och lyckas inte riktigt med tempot här. Bamse slår han inte. Tony Lundqvist sidor att gå på. Den passeras där. Och Mullsjö, Anders Nilsson, får 41.62. Vilket kommer så småningom att visa sig räcka till en nionde plats. Thomas Larsson, skåpa Thomas. Här ser ni tempo. Han går mot en jättetid. Och slår Ekestubbe med en tiondel. 28.78, bästa tid just nu på Thomas Larsson, skåpa Thomas. Jonas Bergman i farten. Gör också en bra tid. Kommer att slå Tony Lundqvist i alla fall, slår han Bamse. Har chansen att gå förbi Anders Bamse Nilsson och det gör han väl. Jajamän, 32.48. Nu till en råstark kille, Andreas Persson. Titta här. Och så ser ni också att han får inte den studsen på däcket när det lägger sig, utan det lägger sig platt ner. Och där tjänar man tid. Inte alls så som Bergman stäcks och studsar lite grann. Andreas Persson från Göteborg. Ett fantastiskt tempo. Och 25-22, kan det stämma? Jajamän, 25-22, ny ledare. Andreas Persson. Här är en som sliter. Jonas Häger. Polisen från Trollhättan. Och de andra heja på. Häger ska få runt det. Här får han jobba rejält, Jonas Häger. Och gör så att man får runt i alla fall. 52.84. Sämsta tiden så här långt och Jonas oerhört trött. Efter det här genomfört den här grenen. Och så är Johnny Fransén. Ännu en kille som får kämpa rejält. Trycker upp däcket och jobbar rejält. Kommer inte bland de bättre. Är passerar 40 sekunder. 44, 46. Han kommer att hamna näst sist. 44, 46 har bara Jonas Häger bakom sig. Här Morgan Hall. Kommer igång bra. Och däcket lägger sig bra också. Ni ser ingen studs. Morgan Hall kämpar, står i. Kommer inte att nå Andreas Persson 25-22, inte heller skåpa Thomas 28-78. Och inte Ekestubbe. Kommer han ta sig in bland de fem bästa. Just nu, ska vi se här, 32-97. 32-97, just nu ligger han på femte plats. Peter Rundberg, sista utövare. Också bra tid på gång. Ska han gå och pressa sig in före Morgan Hall? Jajamän, det kommer han göra. Håller han bara här nu sista. 30-12. En fjärde plats för Peter Rundberg. Vinst till Andreas Persson alltså, som också leder totalt. Skåpa Thomas, 18 poäng sammanlagt. Erik Ekestubbe 19, det står mellan de tre. Och Andreas Persson blev segrare i däckvältet. Och Andreas, det här var verkligen din gren. Ja, det passar mig ganska bra faktiskt. Det gick hyfsat fort, gjorde det. Dryga 25 sekunder, det var inte någon som var i närheten. Nej, det är personligt rekord för mig också. Så att det känns jättebra.
fick du nog en pluspoäng också tror jag, för det var mer än 3 sekunder. Okej, okay. Ja det låter bra. Det kan jag nog behöva. Kommer alltså bli raffel i under 100 kilo när vi kommer vidare så småningom. Här är Johnny Fransén. Som givar upp 120 kilo. Thomas Larsson som ligger på tredje plats sammanlagt. Klara här, 150 kilo. Och Tony Lundqvist slutar på 130. Jonas Bergman då, klarat 130. Och nu Erik Ekestubbe, viktigt för honom också. Har klarat 120-130. Här 140 kilo. Erik Ekestubbes resultat. Han är ju delad ledning. Här har vi Anders Nilsson som hivar upp 150 kilo. Det såg ju nästan hur enkelt ut som helst, men han kom inte längre. Jag säger att svensk rekord här är dryga 190 kilo, är svenska rekordet. Här Morgan Hall som också hamnar på 150. Och Andreas Persson som är på 160 här, behöver ta det för att rycka i täten. Det är ju han och Erik Ekestubbe som kämpar om segern här. Och Andreas Persson blir segrare på 160 kilo. Får 8 poäng, 46 poäng sammanlagt. Ekestubbe nu 42 poäng. Han fick ju bara 4 i grenen. Det här med drag, det var din grej. Ja, det gick ganska bra tycker jag. Varför passar det dig? Ja, jag har väl ganska starka händer. Det är nog därför det passar rätt på. Lite teknik också kanske? Ja, det är första gången jag provar idag. Så det, nästa gång går det nog bättre än då. Johnny Fransén, först ut. I plus 100. Inga problem på den första. Johnny Fransén som är råstark kille. Och har rätt teknik. Får upp Atlaskulan och skjuter iväg den med magen det sista. Ser ni det? Upp med magen och puff iväg. Ja, det är jättebra Johnny. Det är fantastiskt bra. Fantastiskt stark. Det löste han den också. Ska han klara alla? Sista 160 kilo. Funderar, ska jag göra ett försök till? 1-0-2. 12 fick han på 4 stenar. Morgan Hall då. Fjärde stenen för han också. Och den är uppe. Där på 1-0-3-50 Morgan Hall. Erik Ekestubbe. Nu har de andra sett på tekniken och de hjälper till med kroppen. Skjuter iväg Atlaskulan sista. Erik Ekestubbe kan bli den första och klara allihop. Erik Ekestubbe. 160 kilo Atlaskula. Upp på benen med den. Och så sist, jajamän! Erik Ekestubbe 47-53. Anders Nilsson från Mullsjö. Kämpar. Går snabbt, går undan. Och om han kommer klara alla så ligger han mycket bra till för bästa tiden. På 4 stenar så har han 28-90. 28-90 alltså när den här Atlaskulan är uppe. Och nu sista. Klarar han den så... Ja, det verkar tungt. Det verkar tungt. Anders Nilsson ger sig där. 28-90 på 4 stenar. Thomas Larsson. Andra. Nej, tredje var detta. Det gick inte, utan 2 stenar slutar Thomas Larsson på. Jonas Bergman. Bra start på första. Där får han riktigt jobba och slita. Nej. Sparka inte den Jonas, kan jag ge dig ett litet tips. Jonas Bergman. Får nöja sig med att få upp den första stenen. Andreas Persson. Som går för seger. Titta på det här.
Atlaskulorna väger alltså från 110 kilo uppåt. Ökning 10 kilo per Atlaskula. Sista, Andreas Persson. 23-31. Alla Atlaskulor uppe. 23-31. Andreas Persson vinner sammanlagt och vinner även grenen. 54 poäng sammanlagt. Ekestubbe 49. Anders Nilsson 26 poäng. Vilken avslutning det var då? Ja, det kändes verkligen bra. Vilka grenar har känts bäst tycker du de här dagarna? Denna grenen helt klart bäst och dragkampen också, individuella dragkampen. Det kändes jättebra. Så att det fanns mer där. Trodde du på seger innan tävlingen? Nej, jag hade... Mitt mål var att komma på pallen, det var det. Men seger, det trodde jag inte på. Med det så säger vi tack och hej från Atletics mångkamp för den här gången. Vi kommer att ses säkerligen flera gånger under året som kommer. Nu är det dags för mig att ge grabbarna en omgång. Okej, grabbar, då blir det armbrytning.